Då säger vi välkommen till Stefan Ölander, VD på Soltech. Tackar. Kan du berätta lite kort om Soltech och era 2 affärsben? Ja, vi har 2 delar. Det ena är i Sverige och Norden och lite i Baltikum där vi utvecklar egna solenergiprodukter som är estetiska och byggnadsintegrerade. Och där jobbar vi med en rad olika produkter som vi då säljer via återförsäljare och grossister. Den andra delen är en stort joint venture med en kinesisk solcellsproducent som heter Advanced Solar Power. Och där i Kina då så säljer vi till stora fabriker. Vi finansierar, installerar, driver och äger stora solenergianläggningar på deras tak och säljer elen. Så vi tjänar pengar på att sälja el och så får vi bidrag från staten. Och där har vi byggt upp hittills då 52 megawatt som motsvarar ungefär 74 fotbollsplaner har vi idag inkopplat. Och vi bygger varje dag mer. I augusti bytte du och tidigare VD Fredrik Tellander positioner i organisationen. Vad var syftet med rockaden? Främsta syftet var att vi ska fokusera mer på Sverige och Norden, på våra integrerade estetiska solceller. Vi har lagt väldigt mycket tid från management på att bygga upp vår Kina-verksamhet. Och den ska fortsätta ha stor fokus, men det ska nu Fredrik driva i det bolaget Advanced Soltech och bygga upp sitt eget team. Och jag ska ta över och bygga den svenska nordiska delen kring våra integrerade produkter. Vad har du för professionell bakgrund och varför är den lämplig i detta skede som Soltech befinner sig i just nu? Jag är marknadsförare och säljare, jag är inte tekniker, så att bara den biten kan ju vara positiv nu när vi ska fokusera på marknad och sälj. Jag jobbade på en rad mindre företag, sen var marknadschef inom både SEB och Kinnevik. Innan jag startade min egen byrå som heter Revir 96, sålde den, lämnade 8 år sedan. Då hade jag 60 anställda och en av de största i norra Europa inom varumärkesrådgivning. Och sen 8 år är jag investerare på heltid. Men jag har gått in i ett par olika bolag och alla blir jag operativ i. Så att jag gillar inte att sitta i styrelse utan jag vill vara operativ. Och därför är den här rockaden också då. Du meddelade så sent som igår om en ny strategi som innefattar förvärv. Kan du berätta lite mer om vilken typ av bolag ni ska förvärva och vilka de främsta synergierna är? Ja, skälet till det är som jag sa innan att vi har lagt så mycket tid på Kina så att nu är det dags att ta tag i Sverige och Norden. Och då har vi hamnat lite på efterkälken tycker jag själv vad gäller försäljning. Och då finns det olika sätt att komma ikapp. Antingen bygga organiskt, men det är jag lite otålig för. Så att då kör vi en förvärvsstrategi istället. Och vi kommer titta på solbolag som är specialister på både byggnadsintegrerat och annan sol. Och sen också takbolag. För att våra produkter är taket. För att citera den kända Elon Musk, it's not a thing on the roof, it is the roof. Så vi säljer inte saker som ligger ovanpå, det är taket. Och där har takbolagen en mycket större kompetens än många solbolag. Så därför vill vi komma åt de kanalerna. Så det är både kompetens, drivna entreprenörer, kanaler ut för våra produkter och inte minst också omsättning och vinst som vi snabbt ska tillskansa oss. Intresset för den senaste obligationsemissionen för att finansiera solenergiinstallationer var ljummen. Har du några andra alternativ för att finansiera expansionen och nybyggnationen av nya solenergiinstallationer i Kina? Ja, vi tog in 70 miljoner. Det är mindre än vad vi hade hoppats på, men jag tycker inte att det är ljummet intresse från allmänheten. Svenska småsparare får in 70 miljoner, så det är vi jättetacksamma för. Men vi har en 100 miljoners kreditlina vad gäller leasing i Kina som vi kompletterar med. Vi kommer ta fler lån med Bank of China och vi har en rad andra tankar och idéer kring obligationer, både mot retail och emot institutioner. Så att det finns ett otroligt sug efter gröna obligationer och vi klassificeras som dark green enligt Cicero. Så att vi ser, det är en utmaning, men vi ser absolut många möjligheter att finansiera vår fortsatta expansion i Kina. Du är själv bolagets 3:e största ägare. Varför tycker du att Soltech är en bra investering? Ja, det finns olika delar. Jag går efter doing great by doing good. Det är ett citat som jag inte har kommit på själv, men jag älskar det. Att jobba inom förnyelsebart och sol. Varenda solcell vi sätter upp hjälper till med klimatet. Om man samtidigt kan göra en bra affär på det så är det positivt. Jag anser att vi är oskäligt lågt värderade och det beror på 2 saker. Dels har vi inte varit tillräckligt skickliga på att kommunicera det vi gör i Kina. Vi har idag 52 megawatt uppsatt. Uppsala som en av Sveriges största kommuner har som mål att 2021 ha 50 megawatt uppsatt. Vi kommer att ha framåt sportlovet 100 megawatt uppsatt och vårt mål är 605 megawatt. Så att det är en abonnemangsekonomi i Kina
Vi bygger ju och på 6 år har fått tillbaka vår investering. Sen har vi 14 år, det är 20 års avtal, med i princip ren vinst. Så när vi lyckas kommunicera det till marknaden och vi lyckas bygga megawatt efter megawatt, då tror jag det kommer hända saker med vår börskurs. Och sen som sagt, nu ska vi satsa på Sverige och Norden. Och där det byggnadsintegrerade estetiska solenergin. Om du tänker på solenergi på en villa och du tänker på fula utanpåliggande solceller som förstör estetiken och värdet tycker jag själv. I framtiden så kommer du inte se att det är solceller. Sådana produkter har vi. Och det skiftet, jag brukar jämföra med tjock-tv till platt-tv. När det skiftet sker, då kommer tiden vara inne för Soltec. Så jag står blint på att det här kommer bli en riktigt, riktigt trevlig resa. Tack Stefan. Tack!